Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna 24 days av klinik. Och det här är årets klinikkalender helt enkelt. Någonting annat som är nytt är att jag har klippt av mig håret. Jag hade inte tänkt att spela in den här idag för att jag väntade på att klinik skulle skicka den här hem till mig. Men de verkar lite sega och jag har inte hört någonting på ett tag trots att jag har mejlat. Så jag bestämde mig för att köpa den så att ni slapp och vänta anymore. Det finns en reklamlänk till den här nedanför, flera stycken faktiskt. Det är bara att klicka på och handla på. Som sagt, jag klippte av mig håret idag så nu kommer det säkert komma lite video där jag kanske inte har klippt av mig håret. Nu svettas jag redan. Det är inte klippt av håret och då får ni ha lite förståelse för att mitt liv är lite hektiskt just nu. Och det är inte så jättestylat nu för att jag trodde som sagt att jag skulle gå och sova och inte öppna adventskalendrar. Men så här ser alltså dagens adventskalender ut och det är klinik och jag är så taggad. Klinik brukar vara kanonbra. Förra året var den riktigt riktigt fin och jag hoppas att den är det även i år. Så låt oss börja, jag ska inte tjata dem mer. Prenumerera innan du går härifrån. Jag tror att jag lägger den här ner. Det skulle betyda jättemycket för mig att du gjorde det. Lucka nummer ett ifrån klinik 2020 är, nu ska vi se. Det är deras Moisture Surge Lip Hydro Plump Treatment. Jag tror inte att jag har testat deras läppprodukt innan, eller läppbalsam innan. Den ser jättetrevlig ut, det är 7 ml i. Älskar serien Moisture Surge eller alltså krämen, serumet etc. Men jag har inte testat läppbalsamet, så jättekul med ett läppbalsam. Lucka nummer två. Älskar när de är lätta att hitta. I lucka nummer två ser du också från Moisture Surge. Och det här är deras Moisture Surge Eye. Och det här är, det är lite svårt att läsa på de här genomskinliga rosa. Men det är deras 36 hour hydro filler koncentrat. Så det här är alltså ett ögonserum kan man säga. Ja, det låter som att den kommer plumpa och återfukta. Återigen, jag tror att det här är en relativt ny produkt. Och jag har inte testat den, men den ser jättehärlig ut. Jag älskar som sagt det vanliga serumet till ansiktet och krämen är ju en solklar favorit hos mig. Så ja, jättekul. Älskar den serien. Lucka nummer tre. I lucka nummer tre så har vi en eyeliner kanske. Quick Line for Eyes. Och det här är deras Intense Ebony. Som jag litar på är svart helt enkelt. Det är en svart gelbaserad kajalpenna. Jag har testat dem här innan. Men jag har inte haft den svarta, jag äger inte den svarta. Som vanligt när vi får kajalpennor och så önskar jag ibland att vi skulle få en annan variant. Brun, grön, nude, någonting annat som inte är svart. För jag tror att de flesta har kanske en svart eyeliner som de tycker väldigt mycket om. Och oavsett hur bra de är från klinik så hade jag önskat någonting annat emellanåt. Men jättefin och full size skulle jag gissa. Vilket alltid är roligt. Speciellt i sådana här kalendrar som är specifikt för olika märken så tycker jag det är extra gött. Lucka nummer fyra. Det är den här. Och i lucka nummer fyra, oh, one of my favorite items! Den här väntar jag alltid på varje år, älskar den här. Det här är Clinique's Take the Day Off Makeup Remover. Och den här är som ni ser tvåfasad med en olja och vatten, eller alltså själva rengöringen. Som tar bort allt. Det här är verkligen en helt fenomenal produkt som verkligen tar bort allting. Lägg lite på en rulle, eller rulle, en bomullsrondell helt enkelt. Och bomull, ja. Bomulls, rondell och svep bort ditt smink. Så försvinner allting. Perfekt, jag ska ut och resa i veckan på torsdag. Och då blir den här perfekt att ha med den här storleken. Den här och läppbalsamet får direkt åka in i den, känner jag. Det var nummer fyra, eller? Vi kör väl vidare på lucka nummer fem. Jag är så excited, alltså jag tycker så mycket om klinik. För att jag tycker att det är produkter som verkligen funkar. Jag har använt klinik i jättemånga år. Det är ett av de första hudvårdsmärkena som jag började tycka om. Och de har superhärligt både smink och hudvård. I nästa så är det deras Clinique Smart Night Custom Repair Moisturizer. Det här är en lite mer anti-ageande tror jag serie. Som jag har testat lite grann men inte riktigt fallit för. Jag tycker bättre om Moisture Surge serumet och de här som de har kört Prep Set Start serierna typ. Jättekul dock. Jag tror att många skulle tycka om den här. Det är bara inte en favorit hos mig. Mm, luktar gott. Och den är typ lite mer gelbaserad. Men det är i alla fall dry combination tror jag. Om man alltså är torr kombinerat. Då ska vi se. Vad är det i nästa? Lucka nummer 6. Och i lucka nummer 6 så är det. Då ska vi se. Oh,
ett rouge. Det brukar vi också få varje år. De här brukar jag också alltid behålla. Det här är i Precious Posy. Jag får dubbelkolla så att jag inte har den sedan tidigare. Men Clinique gör jättefina rouge. Deras blush pop heter de, tror jag, är på riktigt en av marknadens absolut bästa rouge. Alltså de är galet bra. Och de här är också jättefina. Kul! Två sminkprodukter, älskar. Och två bra storlekar, älskar ännu mer. Lucka nummer 7. Oh, en brush. Och det är samma pensel som vi får varje år. Absolut inga dåliga penslar. Det är bara inte mina favoriter. Jag tror inte heller att de är syntetiska hår. Jag är inte alls säker. Jag tror att det här är djurhår av något slag. Och det är inte... det är inte ett av mina favoriter. Jag föredrar syntetiska penslar för att jag tycker att de är mjukare och lättare att rengöra. Men det är personlig preferens givetvis. Kul med en pensel, speciellt en full size pensel som inte är kort eller resevänlig eller så, ni förstår. Men den här är lite konstig storlek, inte liten nog för highlighter men inte stor nog för andra puderprodukter. Så inte en favo hos mig, men definitivt roligt med en borste. Så här ser den då ut so far. Jag kan inte ha den stående för då flyger de här åt alla håll sen. Och det är dags för lucka nummer 8. Och i lucka nummer 8 så är det deras 7 day scrub cream rinse off formula. Och det är en ganska schysst storlek, men det här är alltså en vad ska man säga, en kombination av en exfolierande produkt och en rengöring. Så en ganska vad ska man säga, en ganska rivig rengöring men väldigt trevlig. Jag vet att det är många människor som har en oljigare hud typ än mig som älskar den här. Och den är väldigt populär, jag vet att den säljer väldigt mycket bra i butikerna liksom. Superkul, bra storlek också tycker jag. Det tycker jag ändå att Clinique gör bra i de här kalendrarna. Lucka nummer 9. Lucka nummer 9. Okej, my favorite. Det här är Clinique's Moisture Surge 24 Hour Auto Replenishing Hydrator. Det här är ändå en ganska stor storlek. Det här är en 30 ml. 50 ml då, som är deras standard, kommer i en glasburk, eller i en plastburk kanske, men i en burk liksom. Men jag föredrar det här formatet och den här kommer jag definitivt att behålla. Vi har fått den här i några andra kalendrar och det är inte konstigt, för det här är en utav, jag skulle säga, Clinique's absolut bästa produkter. Den är supertrevlig på morgonen, supertrevlig under smink, den går bra ihop med saker. Älskar den här, jag tycker den är så jädrans bra. Om det är någonting ni ska testa från Clinique så är det definitivt den här och Take the Day Off Balm. Eller balmet är ju okej, men cleansen. Så bra. Det var nummer 9 eller? Lucka nummer 10. Jag dundrar på här idag. Där har vi också fått All About Eyes. Det är också en superfavorit hos mig för ögonen. Jag tror att jag har den här framför mig. Jag behöver inte börja leta, det spelar ingen roll. Ni tror säkert på mig. Jag har den här framför mig bland all mitt skit här på mitt sminkbord. Absolut fantastisk. Den här har 5 ml så det är ganska stort ändå. Den är krämig, superåterfuktande. Och är perfekt om du är torr runt ögonen eller har mycket fina linjer. Den plumpar, den återfuktar. Helt magiskt. Absolut en av marknadens bästa ögonkrämer tycker jag. Och om ni googlar så är det väldigt många som kommer att hålla med mig. Galet bra produkt. Galet, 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 galet. Lucka nummer 11 är en stor en. Och i lucka nummer 11 så är det deras, nu ska vi se. Det är deras hand och cuticle cream. De här brukar jag spara varje år. De här brukar vi också få i flera olika kalendrar. Jag har inte fått någon i år än. Jättebra. Det här är verkligen också en superbra. Den hjälper verkligen mot torra nagelband och så. Superfin, superbra, I love it. Absolutely gorgeous. Lucka nummer, vad var vi på? 11. Då ska vi ha lucka nummer 12. I lucka nummer 12, I think mascara. Det är deras Lash Power Mascara. Vi fick inte deras bästsäljare, utan vi fick en annan mascara. Jag vet inte om jag har testat den här, men det här är tydligen en long wear formula som hjälper till att extendera dina ögon, som gör dem väldigt långa alltså. Jag bryter inte de här för att visa er, men jag gillar överlag deras mascara och deras High Impact Mascara, som är då deras bästsäljare. Den har vi fått i flera kalendrar hittills och det är också en av Clinique's bästa sminkprodukter i alla fall. Helt klart. 13. Låt oss gå vidare till lucka nummer 13. I lucka nummer 13 så är det... vi brukar få en annan rengöring, men vi har fått deras Liquid Facial Soap, fast den milda varianten. Och den här är i deras nya Sustainable Package.
skitbra tänker jag, när jag ska ut och resa nu. Jag vet redan att jag gillar den här och jag, det är en jättebra storlek. Absolut fantastisk. Den här tillsammans med Moisture-serien tycker jag jättemycket om. Det är min hud, mår så bra på dem. Och det här är riktigt schyssta storlekar. De ser ganska små ut, men du kommer ganska långt på 30 ml rengöring. Du kan definitivt bygga dig en ordentlig bild av vad du tycker om den här produkten genom att använda den här. Den är väldigt, väldigt dryg med. Du behöver typ en ärta eller två för att rengöra hela ansiktet liksom. Which I like. 14. Också en ganska stor kartong. Älskar hur de har valt färgerna i år. Det är verkligen klinik med lite rött liksom. Här är deras clarifying lotion som är då som en toner. Det här är en av de få sakerna hos klinik som inte jag är så big fan av. Jag tycker att de här är ganska uttråkande och jag vet att de ska vara uttorkande. Jag vet att de ska vara, alltså dra åt sig orenheter och så, men jag, det här är inte en favorit hos mig och jag tror inte att det kommer bli det heller. Så den här kommer inte få bo kvar hemma hos mig. Jag skippar hellre, ärligt talat, ansiktsvatten än den här. Inte som sagt för att den är dålig, men det funkar inte för min hud liksom. Which jag tycker är lite tråkigt, för jag blir väldigt torr och stram av den. 15. I lucka nummer 15 så har vi fått deras, den här är också jättepopulär. Det är den här som kommer på ett pump om ni liksom följer folk på internet. Det här är deras Dramatically Different Moisturizing Lotion. Och även den här är 30. Jag skulle säga att den här är lite fetare än vad Moisture Surgeon är. Moisture Surgeon är mer geléig liksom, medan den här är lite flottigare. För den är very dry to dry combination liksom. Och den är väldigt trevlig också. Jag föredrar dock den kvällstid, för att jag tycker till och med att jag som är väldigt torr blir lite oljig eller lite flottig av den. Och det är ju inte det roligaste tycker jag. Men superbra storlekar, alltså de har verkligen lyckats med storlekarna i år. De kan vara lite snåla annars, men alltså vi har fått riktigt bra storlekar på saker. Och det tycker tant om. 16. Vi ska se vad som gömmer sig i lucka nummer 16. Ooh, vi har fått en Moisturizing Lip Color Balm. Deras Chubby Stick alltså, i färgen Super Strawberry. Jättefin färg. De här brukar också komma i ganska små format annars än den här, men den här ser jättefin ut. Jag måste dubbelkolla så att jag inte har den här i min kollektion. Men jag älskar ju färgade läppbalsam typ som jag har på mig idag. Idag har jag på mig, inte ifrån klinik då givetvis, men jag vet inte var den ligger nu. Jo, den gömde sig bakom produkterna. Jag har på mig Glossiers Balm.com i Wild Fig som ger då lite färg men ändå läppbalsam, vilket är så jäkla härligt nu på hösten och vintern, och det är de här också superhärliga emot. Har testat flera gånger. Väldigt kul. Lucka nummer 17. I lucka nummer 17 så har vi något mer från Moisture Surge, och det är deras Concentrate. Det här är alltså serumet som jag pratade om tidigare ifrån Moisture Surge serumet. Jättebra storlek också. Det här är ganska dyrt. Kommer i en pumpflaska vanligtvis, eller en airless pump. Och det här är ändå 15 ml, den kan du också definitivt använda för att testa det och se om du tycker om produkten. Så jättebra storlek även där. Och som sagt, Moisture Surge serien, so good. So, so good. 18, vi börjar närma oss slutet nu, den här var lätt. I nummer 18 så har vi, åh nej. Why though, Clinique? Det här är Cliniques, jag ska se exakt vad de säger, Renewing Powder Cleanser. Och det här är alltså en, whoop, förlåt, en cleanser då som är som ett pulver, och så blandar du det med vatten och rengör ansiktet liksom. Och jag tycker inte om de här alls. Jag testade flera stycken förra året, jag köpte full size och jag tycker inte alls om dem. Många jämför dem med Dermalogicas Daily Microfoliant, och jag tycker inte att de är i närheten av det. Jag vet att de är omtyckta, men jag tycker inte om dem. Så they have to go. Nu slängde jag mascaran åt helvete. Lucka nummer 19. En del förpackningar blir jag förvirrad över, för att de har bytt förpackningar då på testproverna, eller vad man ska säga, de här mindre då. Men det här är deras All About Clean Rinse Off Foaming Cleanser. Och jag är lite osäker på om jag har testat den här. Whoop! Jag har ju testat liksom själva gelen väldigt många gånger, flera fullstorlekar och allting. Men jag vet inte om jag har testat deras Foaming Cleanser. Den måste jag definitivt testa annars. Jag måste gå igenom mitt lilla
mot lilla lager och mina små recensioner. Kan inte minnas allting, men väldigt kul. Det här är antagligen en helt annan typ av rengöring än den som jag har testat sen tidigare. Vi har 5 stycken luckor kvar. 20 börjar vi med. I lucka nummer 20 så är det ifrån deras Clinic Smart serie, som den där lilla burken jag visade förut, som jag inte riktigt vet var den har hamnat. Jo, där. Gud, nu är det virrigt, hörni. De här små då. Och nej. Jag vet inte. Jag har inte så mycket åsikt. Jag tycker inte om dem super mycket, om jag ska vara ärlig. 21. I 21 så är det deras Moisture Surge Overnight Mask. Jag önskar att vi hade fått en större av den här, för den här är också jättebra. Super återfuktande nattmask som du kan använda både som nattkräm och som en fullblown mask. Och den är jättetrevlig. Återigen, som sagt, då från den här rosa serien som jag tycker så mycket om. Och den här är skitbra, men lite litet prov tycker jag. Men det är ju bara jag kanske. 22. I lucka nummer 22, oh yes, så har vi fått ett läppstift, och det här är deras Love Pop. Jävla så fin färg. Den här älskar jag. Jag har några såna här kvar i min kollektion. De börjar kanske bli lite gamla, men jag har några kvar från förra året bland annat. Jag köpte både ett julkit från Clinique och kalendern givetvis. Och de är jättetrevliga, själva formulan på de här läppstiften. Och jag tror inte att jag har Love Pop. Det känns inte som en färg som jag har använt så mycket i alla fall, men som jag definitivt gillar nu väldigt mycket. Beautiful! Näst sista är nummer 23. Och det är en... Åh, lip gloss! Jag älskar lip gloss! Det här är Air Kiss lip gloss. I love it. Jättefin färg. Lite peachig, men antagligen ganska sheer. Älskar, älskar, älskar lip gloss. Och i lucka nummer 24 så är det deras parfym. Och det är den svarta då, så det är Aromatics in Black. Jag vet inte, jag har använt de här förut. Förra året så fick min vän och kollega Emma det här luktar ganska gott alltså. De här är från mig, för att hon är parfymfreak 101. Men superfin förpackning, de stora är också jättevackra. Den här är ganska söt, så jag borde gilla den här mer än vad jag gör. Men jag vet inte, det är någonting i den som gör att jag inte tycker om den så jättemycket. Jag får testa mig lite fram. Jag är fortfarande lite täppt i näsan. Även om jag inte är sjuk längre, så jag är lite täppt i näsan. That's it, bitches. And then. Clinics adventskalender är alltid rolig. Jag tycker verkligen att de har steppat upp med storlekarna på förpackningarna i år. Alltså kolla här, det här är inga små förpackningar. Ingenting, det är hur många som helst. Det här är jättebra storlekar på saker. Så jag är faktiskt jätteimponerad. Ni får en sammanfattning i bild nu, men jag är imponerad av mixen av de olika serierna. Inte för många småprover, det är lite nya saker. Det är lite blandat med smink, allting. Jättebra från Clinique. Så är du sugen på att testa någonting från Clinique, då tycker jag definitivt att det här är ett bra alternativ att göra dig bekant med märket. Tack så jättemycket för att du tittade. Det finns en reklamlänk nedanför om du är sugen på att handla den. Ha en jättefin dag, och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hej då!